Välkomna till avsnitt 4 av Pokémon Go, drömmen slå in. I denna avsnitt har vi rest till Gamla stan och utforskat en del av Stockholms historia. Nu är vi den det. Och det är väldigt mycket, många Pokémon här idag. Nu är just nu inte en Ponytaje här. Och Geodudes. Bäst jag tar bild på den direkt. Plats från skoltiden. Den här statyn är just en luringsmodell på som handlar om en liten en speciell saga om en prinsessa, draken och så en riddare där det är. Med andra ord från den danska krigsseran. Ja. Draken ska symbolisera Danmark, prinsessan i Stockholm och riddaren är just kungen som slog ut danskarna. Ja, och här än så länge så ser jag bara rattat här då. Och på raden verkar det ligga en Jigglypuff här, men den verkar inte dyka upp än. Stäng av. Nu har vi gått in till Stortorget här, där Stockholms blodbad ägde rum. Ett mörkt, tragiskt historia, men annars hittade jag just en kälder på radar. Och sen verkar det vara en mankey på radar också, något som jag inte har fångat tidigare. Jag undrar om den kommer dyka upp här. Men annars så kan jag säga så här då, en liten ironigrej, en kul grej. Jag råkar hitta den för länge sedan en inplastad gammal 90-tal dataspel om Stockholms blodbadshistoria som i tekniskt sett ett barnspel. Och kul grej med det
hitta ett en spel i barnavdelningen. Visst är det barn, ja, men vi hittar att det är Stockholms blodbad på omslaget på spelet om svensk historia och även den svenska krigshistorien också. En kul grej. Bäst och bygga upp ett lag. Jag ska söka och fånga flest och träna dem var dag. Jag ska resa från stad till stad.